Kenny, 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 where? Yeah, man! God morgon, alltså. Det är sinnet. Maxen. Maxination. Kenny. Kenny. Kalle! Ska vi dricka upp glasen till en film? Kalle! Kalle, den här är full! Nej, nej, den är full! Häll upp, Nicke, alla ska dricka. Vart är det? Det är dags nu. Men gör det nu, vi måste väcka ut sängen, annars kommer inte alla på plats och så... Gå upp och så sitter du i den här fåtöljen, sen går du tillbaka hit. Vi fixar allting, om du går upp nu. Maxen. Okej, Kalle, den här är full. Kenny. Kalle. Ska vi dricka upp glasen till en film? Kalle, Kalle, den här är full. Nej, nej, den är full. Häll upp, Nicke, alla ska dricka. Kanske jag hade kunnat ta en på. Bort den! Man kan inte.